Hallå allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till en ny video på kanalen. Idag är jag i Vrixta och jag sitter på scenen och jag tänkte att vi skulle starta igång en ny serie på kanalen. Jag vet inte hur ofta vi kommer köra det, men jag tänker mig något i stil med Trevor Staub. Serien jag tänker, The Nine Line, det är som det låter egentligen, försöka pricka under 9 på 9 hål. Jag tänker också att vi ska försöka levla uppåt, lite som Course Conquest, beroende på hur svårt det är för mig. Vrixta är väl den lättaste i närheten jag har, tänker jag, där jag har möjlighet att göra det till en start. Sen kanske vi kan flytta över till Alvesta ifall det skulle vara så att jag klarar mig här. Reglerna för att inte jag ska stå och mata kast på nummer 1 tills jag har fått en birdie är tanken att jag ska kasta nummer 1, går det åt pipsvängen, då får jag börja om mitt andra försök på hål 2. Sen finns det ju en del ace-chanser på den här banan. Men jag vet inte om det är något jag vill gå och jaga hela tiden, för då blir det mer press och jäkligt jobbigt om man ligger över redan från start. Så att vi börjar på hål 1 och sen så får jag ingen birdie här. Nytt attempt på hål 2. Så får vi se hur många attempts det tar. Alltså försök. För att prata svenska istället. Hål 1. Par 3, 45 meter. Spelas uppe från scenen. Man har fram till kanten. Givetvis inte förbi. Det är jävligt dumt. Sen är det dubbelman då emellan björkarna. Så att jag tänker mig en mindbender. Bara försöka picka gapet. Första kastet på ett par veckor, tror jag. Så att lite ringrostig, men försöka picka gapet och bara ta en birdie på nummer 1. Prickade gapet, men det gick lite för rakt. Jag har en putt dock. Jag tänker också att första varvet här nu är väl kanske mer för att känna in lite vilken disk jag ska kasta på vilket hål. Vilken disk jag ska kasta på disk jag ska kasta på vilket hål. Som sagt, jag har en putt för birdie. Lite längre än vad jag hade velat. Och inte puttat på länge heller. Nej. Okej, då har vi hål 2 och försök nummer 2. Eller ska vi göra så? Jag bestämmer att jag har en ace. Alltså nu har jag missat en, så nu måste jag försöka få en ace för att egentligen klara uppdraget. För annars så blir det bara att starta om också hela tiden. Vi kör reglerna lite som det kommer. Hur det passar. 69 meter turnover. Jag tänker en gain. Se om den kan komma fram. Åh, den flippade inte riktigt lika mycket som jag tänkte. Det kan eventuellt vara ett nytt försök redan. Det jag menade att säga innan är att om jag får över, alltså där jag behöver 2 ace för att klara det, så tror jag att jag börjar om. Ja, men samma grej. Hur är det möjligt? All right, vi börjar om på hål 3, så kör vi attempt nummer 2. All right, så nu är det hål nummer 1 då, fast nummer 3 på banan. Korgen är inne i dungen. 70 meter står där. Jag tycker inte att det känns riktigt som 70 meter. Så jag tror ändå om jag kan få gainen lite plattare än vad jag fick den innan. Eventuellt en diamond. Tack. Platt, rätt ut. Hoppas den turnar över precis vid granen typ. Den gick nästan igenom och så kickade den åt fel håll. Ser bättre ut. Nej, samma grenar. Jag har faktiskt inget emot om du tar de grenarna där, för då ligger jag bättre än vad jag gör här borta. Om den bara dimper rätt ner.
Nu har jag en lång putt igen, annars måste jag sätta ace. Kamera. Nej, i väskan nästan. Landade på väskan. Har vi på hål 4, det är 48 meter. Nu får jag ju då inte ta ett par till, för då måste jag börja om igen. Måste försöka acea ett hål. Svårt att filma detta hålet, så ni får stå vid sidan. Och här kommer kastet. Nej! Gud vad kast! Funny guy. Får väl försöka få birdie härifrån, det är väl en 15-20 kvar. Oj! Vi börjar om. Alltså jag har ju lite att skylla på. Kallt som fasiken och fingrarna är det nu. Nu börjar det bli 5-6 grader om dagarna. Det är blött. Smådugga lite. Anyways, hål 5. 45 meter rätt igenom tunneln. Antingen kan man dra en forehand. Någonting som går spikrakt. Men jag tror ändå på hyzerlinjen och bara dimpa in. Och jag tror att jag kör en Malta för det. Egentligen är kanske det lite mycket disk, men vi kör på det ändå. Den kändes bra. Där, nu börjar vi. Försök nummer 3. Till och med så att jag gick lite långt, men det borde inte vara några konstigheter. Lite hög putt, som sagt inte puttat heller på länge. Men nu kör vi. Då är vi minus 1 genom 1. Här är ett par 3 till. Vi har Mando på trädet till höger om trädet. Jag undrar om inte den grenen som hänger ner har gått sönder. Typ nu när det har blåst och så i höst. Det känns inte som att jag känner igen den. Men jag kan ha fel. Och så kom in igen. Den är för lång. Den är jättelång. Det här är ju löjligt. Det gick ju jättelångt istället. Bra försök. Ser vi försök nummer 4. Testa Svea. Se om vi kan lägga ut den här. Få den att turna över lite. Lite låg men ser bra ut. En lång putt. Mycket bättre än förra. Som jag sa, lite kort. Men jag kan inte klaga när jag ligger i cirkeln. Gäller det bara att sätta putten. Vänstersida. Men den håller sig i. Minus 1 genom 1. Har hålet över vattnet igen. Sikta på stora trädet med diamond. Försöka lägga ut den lite mer åt vänster så jag inte turna in i grenarna. Rätt så platt. Och sen bara hoppas att jag kommer fram till korgen. Den är bättre. Den håller ju sig förbi grenarna, men den går för långt. Det är en putt. Det är en putt. Konstigt nog behöver jag nog kräma på den lite extra för att den ska turna lite mer. Men då är ju risken att jag går förbi korgen långt in i skogen. Som sagt, puttavstånd, gren i vägen. Tror eventuellt att det blir en straddle. Handlar om att kommitta nu, rakt ner i korgen bara. Yes! Där har vi 2 för 2. Så här ser det ut bakom det hålet som är svårt att filma, det raka hålet. Så därför så får ni stå här precis vid sidan om. Jag tror ändå på en mindbender här för att det är bland det rakaste jag har. Eventuellt kompass. Men
Jag tror det får bli mindbender. I och med att det är lågt i tak med så är det svårt att få fram en putter hela vägen här. Mycket bättre än innan. Kom igen, sitt. Yes, let's go. Lite nervös för detta hålet. Som sagt, det är väldigt lågt i taket. Mycket grenar och skit i vägen. Vårsvänning innanför cirkeln. Där har vi den. Tre genom tre. Kom igen nu. All right. 45 meter. Heiser. Försöka att inte kasta riktigt lika långt den här gången. Frågan är, man kanske till och med räcker med en stillastående. Lite långt ut, men den kommer in fint. Skip. Den är lång i alla fall, men jag har en putt. Jag har en putt. Puttarna börjar bli lite mer uppvärmda nu än innan i alla fall. Bra putt igen. De är raka, de är fina, de är mitt i korgen. Mitt på stolpen. Det är så vi gillar att se det. Jag vet inte vad det kan ha varit. En, två, tre, fyra, fem. Ja. 6-7 meter kanske. Från det avståndet vill jag ju sänka dem varje gång. Säg vem som inte vill det. Men jag känner mig rätt bekväm på det avståndet. Men det blir jävligt mycket svårare när man är så kall om fingrar och ja, inte har kastat på länge helt enkelt. Som jag sa innan, jag tror att mindbender är väl, jag tror mitt bästa val här. Inte pumpa riktigt så hårt som förra varvet. Det räcker faktiskt med att bara gå typ fram till det trädet. Går man bara strax förbi det insåg jag att man ligger rätt bra. Där la jag lite mer heiser på den också. Oh, det var en ace run, men nu gick jag långt vänster istället. Det var bra höjd och allting. Lite för mycket heiser. Skulle nog hållit en plant istället. Här har vi nu. En, två, tre, fem, sex. Ja, 7 meter igen. Upphöjd korg. Inte riktigt så långt till vänster som jag trodde. Men det är fortfarande obekvämt. Let's go! Kom igen nu för fasiken. Kommer alla Vrikstabor tro att jag fuskar och gnälla på mig på Messenger? Jag känner ju alla de som är här. De brukar komma till oss och spela i Lammhult. På veckogolfen och sånt. Men det här är på riktigt. Hål 1 igen. Tror jag kör Malta. I och med att jag känner mig bekväm med Malta och kasta. Jag är inte riktigt bekväm att kasta mina puttputters. Min andra reko är alldeles för understabil. Och entropy kastar jag alldeles för lite. Så har jag inte så mycket andra putters att kasta sen. Skulle vara bergen möjligtvis, men den dör ju lite för tidigt tror jag. Vi kör Malta rätt fram. Den går igenom. Där hade jag jättetur. Hade jag inte tagit grenarna så hade jag ju stuckit långt åt vänster. I och för sig, det var fan på ace-linje så möjligtvis. Men jag ligger för birdie. Årsvändning är viktigt nu. Alltså snacka om att jag la i en extra växel från ingenstans. Jag blev lite varm i kläderna och kom på hur man kastar disk igen. Efter några veckor som sagt uppehåll. Så var jag nere i Skåne för förra helgen och kastade bara med, visade mina kusiner lite hur man gjorde. Bara på en äng. Så att det är inte riktigt samma grej.
minus 6 genom 6. Och det är egentligen hela banan. Men i och med att jag vill gå... Jag vill att serien ska heta The Nine Line, och det är vanligast med 9 eller 18 hålsbanor. Så tänker jag att jag ska gå tills jag får minus 9. Då är vi på ett av de svåraste hålen här, tycker jag. För att det är så mycket som kan förstöra. Det är grenar och det är buskar, och man ska in till höger. Alltså Anheuser, som jag har relativt svårt för egentligen. Både detta och nästa hål. Men vi provar Svea igen. Plant. Lite mer ut höger, så att jag kommer in på lite mer turnover, så att säga. Eller flippa. Inte så lågt. Skip. Han gled ändå på en bit. Så om jag har lite tur så ligger jag innanför cirkeln. All right, efter att ha stegat. Ligger på 11 meter. Tyvärr, lite för långt. Men det handlar bara om att kommitta nu. Söka sänka denna. Oh! Stolpe in! Ja, ah, fy fan. Ibland ska man ha tur, alltså. Okej, den har kommit ut lite lågt varje gång. Se om jag kan få lite mer höjd på den, men ändå så att den flippar över. Och så mot det döda trädet och sen törna innan det är bara. Kan vara kort. Nej, den gick igenom grenarna. Den gick igenom hela vägen, tror jag. Alltså, nu har jag mycket tur. Det går inte att säga annat. Bråsvändning. Som sagt, den gick igenom alla grenar och allting. Och där har vi 8 genom 8. Nu är det sjukt nervöst. Nu är det är ett fullt möjligt hål. Spikrakt kast. Svårt att filma genom tunnel med mycket grenar och skit. Nu är det en del motvind. Så jag tänker nog kanske något annat på detta hållet. Malta eventuellt. Men lite är ni. Stillastående igen. Klara tunneln. Stanna. Den är framme vid korg. All right, hörni. Den skippade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 meter och en bråsvändning. 9 meter och en dröm. Det är allt vi har kvar. Sänk denna nu då. Jävla skit. Ace på nästa. All right, det är sista hålet. Högersvängen. Högerkroken. Ace, så vinner jag. Sen tänker jag att ni får kommentera vad ni tycker. Om jag har klarat det eller inte. I och med att det är en sexhålsbana. Jag är sjukt nöjd med minus 8. Hur som haver. Ingen ace, men mycket mer park än innan. Testa en berg också. Alldeles för hög. För låg. Oj, för låg. Nej, inte för låg. För långt åt vänster. Det fanns en understabil reko. Samma lucka. Ah, för hög. Jag vet inte om ni såg det. Jag tog grenarna upp till höger och nästan rätt i korgen. All right, hörni, där har vi det. Vrikstad. Jag vet inte
Jag vill att ni ska bestämma om jag klarar det eller inte. Jag kommer hålla koll på era kommentarer och så röstar ni ja eller nej om jag klarar det. Så får vi se var vi hamnar helt enkelt och om jag ska levla upp nu då och gå på en svårare bana. Eller om ni vill att jag kommer tillbaka hit och kör en gång till för att gå för -9 istället då. Som jag sa, det är en -6 bana egentligen. Jag hamnade på -8, vilket jag inte trodde att jag skulle göra. Och särskilt inte nu på första försöket, alltså första gången jag är här i denna challengen. Så att kommentera, prenumerera, så hörs vi i nästa video. Tack för att ni kollade. Ha det gott. Hej! Och givetvis så utmanar jag ju lätt Heiser på detta också.